Nej, men jag vill ha lite mer, ni vet, fighting spirit. Ni vet, lite mer wow. Lite mer Amerika. Fan, vi älskar USA. Jag vill ha lite mer av deras attityd och inte bara deras mat. Nej, men jag vill ha det. Du vet det här, du vet, oh, yes we can. Och inte yes we kanske. Du fattar? Och fan, vi älskar USA i allt övrigt. Vi är ju praktiskt taget USAs 51:a delstat. Ja, vi vägrar erkänna, men det är vi ju. 87% av all tv vi ser är amerikansk. Ja, vi värnar det svenska. Gör vi. Så jobbar vi. 87%! Och vi älskar USA så mycket. Så när USAs president Barack Obama var här så fick hela Sverige fnatt. Vi stängde av vårt eget luftområde. Alltså politiker som innan var så här någorlunda smarta, de bara, ja, nu är vi med på kartan. Jag bara, var vi inte med innan? Liksom. Och när Air Force One flög över Sverige så råkade de flyga över Värmland. Och då blev värmlänningarna knäppa. Ja, de började följa planet. P4 Värmland. Det är sant. P4 Värmland följde planet live. Minut för minut. Sekund för sekund. Och bara, ja, snart kommer den över Karlstad. Nu kan inte jag härma värmländska för jag inte har mynt. Men ni fattar. Alltså de var helt... Men... Det är väl som att vi stockholmare var bättre. Stockholmare! Alltså vi stockholmare, vi stängde av Stockholm i 3 dagar. Vi göt fast alla golvbrunnar. Vi stängde av gator, portar. Jag kommer själv ihåg, jag hade en golvbrunn utanför. Och de stängde av min port med sån här tejp. Fast security, jag bara, hallå det är jag. Exakt. Och Fredrik Reinfeldt, han har ju stora ögon. När han träffade Obama, jag har aldrig sett han ha så stora, han bara. Och vår kung, han var som vanligt. Han bara, är det kaffe på gång? Och Carl Bildt, han var ju så till sig för att husse var ju här. Så han mötte upp Obama på Arlanda, ni vet. Det mellanstora hunden, han bara sprang. Han bara, husse hemma. Vifta med öronen. Bara, jag kan hämta FRA-tidningen till det. Och grejen var att det var ju helt sjukt, alltså. Och vi älskar amerikaner. Vi har ju det med oss. En amerikan. Jo, jag tackar jag. Nej, men vi älskar amerikaner så mycket. Så att en amerikan, han kan bo här i över 30 år. Och han behöver inte ens lära sig svenska. Alla bara, åh gud, han är ändå här av fri vilja. Ja, han har varit här i 30 år. Han kan vara arbetslös. Åh, en fri själ. En konstnär. En amerikan kan efter 30 år på fullaste allvar säga så här, hi, my name is James. I lived here for 30 år, just i år. Alla bara, åh gud, han försöker ju. Han sa, gud vad duktig han är. En arab, han kan bo här 8 år. Han bara, hallå, jag heter Mohammed. Jag har bott här 8 år. Jag har 2 företag, det går bra för mig och min familj. Alla bara, du, men det där språket kommer du ingenstans. Nu får du fan integreras. Nu får du anpassa dig till det svenska samhället. Och du ska lära dig veta hur. Invandrarjävel. Här får du inget gratis. Det ska du veta, Mohammed. Här får du jobba. Här finns inga jobb. Mamma. Här finns inga jobb. Nej, jag visste inte att när man skulle fly så skulle man ha jobbet med sig. Mamma. Ni invandrare, ni kommer hit och tar våra jobb. Ni invandrare kommer hit och har inga jobb. Mamma. Och det här ordet också, invandrare. Vad är det för jävla ord? Nej, men det är så här evig presens. Invandrare. Det tar aldrig slut. Första generationens invandrare. Andra generationens invandrare. Tredje generationens invandrare. Fjärde generationens invandrare. Hur länge ska vi vandra? När kommer vi fram? Ja, men ni två här. Ni två. Om ni två får barn.
så blir det andra generationens invandrare. Vadå? Hur mycket har den vandrat? 20 centimeter? 10? Ja, nu 10 på dig. Ja, det. Men allvarligt, invandrare. Det låter ju som ett jävla yrke, har ni märkt det? Det låter ju som ett yrke. Målare, fiskare, invandrare. Jaha, vad gör du hela dagen? Jag är invandrare. Ja, hur gör du då? Jag är inne och vandrar. Ja. För ut får jag inte komma. Så du... Men det är ju skillnad på invandrare och invandrare. Amerikaner, de är ju inte invandrare riktigt. Vi älskar amerikaner så mycket så vi blev ju till och med helt bara betagna när våran prinsessa Madeleine gifte sig med en amerikan. Alla bara, gud! Åh! En rik amerikan! Åh, gud! En överklass amerikan! Åh! Fint ska det vara. Och alla fick för sig, nu äntligen blir det sånt där Hollywood-bröllop. Till skillnad från hennes stora systers, ni vet, som var en sån här Shrek-bröllop. Bägge bara... Och nu skulle det bli sån här vackert Hollywood-bröllop, det. Och jag tänkte så här, men alltså okej, Madeleine gifte sig med en amerikan. Men varför var hon tvungen att gifta sig med den äckligaste av dem? Ja, men har ni sett hans uppsyn, Chris O'Neills? Han hatar ju oss svenskar. Han kollar ju så här, har ni märkt? Varenda bild var Han ser ut som han har fått lite kiss i munnen men vägrar erkänna. Nej, men när hon sa ja i kyrkan, såg ni hur glad han var? Yeah! Och så bara, I fuck your princess. Och nu har han knullat henne. Men nu har de fått barn. Och jag bara tänker, har ni märkt? Han ser precis ut som vi killar gör när vi kommer. Mellan första och andra satsen. Ni vet, man bara, så ser han ut så här. Vi bara, precis emellan första och andra satsen. Men för han måste ju vara tvärtom, vet. Han är ju så här, han måste ju bli normal när han kommer mellan första och andra satsen, vet. Alltså, så jobbar jag. Tänk om Madeleine hade gift sig med en arab. Så jobbar vi.